Tjena hörni, Oskar här från Custom Clubs. En fråga jag får extremt många gånger, det är hur långa klubbor ska jag spela? Kort och gott, man kan mäta detta själv. Kolla hur långa är vi och hur långt avstånd har vi från handled ner till golvet. Och så följer man mallen på våran sida där om hur lång klubban ska vara. Sen kan man mixtra fram och tillbaka, borde jag spela 1 tum förlängd eller 0,75 och så vidare. Där bästa sättet att få reda på det är via en fitting, men man kan också tänka så här att får jag extremt mycket spin med en klubba som är 1 tum förlängd, ja då står vi faktiskt med till exempel en järnsjua med 5 i längd. Det är klart det spinner. Vill vi få ner spinnen kanske man kan kapa av lite grann. Men det viktigaste är att man hittar en klubba med rätt längd så att vi får en skön positionering så vi inte skadar oss eller annat som kan ske med fel längd på klubborna. Nej men kort och gott, mät handled ner till golvet och totallängden på er själva så har ni en väldigt bra start. Men om jag nu då spelar 1 tum förlängda klubbor, vilket jag gör, ska jag ha 1 tum förlängd driver, det vill säga att jag ska spela en drive 46-75. Väldigt långt. Och här kommer ju då frågan, är detta rimligt? Jag själv spelar en korta driver, min är bara 45 tum. Och här är det ju, vad är det för längd på klubban vi behöver för att få en bra bollträff? Normalt sett en kortare klubba ger oss en bättre bollträff. Längre klubbar kan också ge mer hastighet. Så här får man lite överväga, vad vill vi ha? Sen så blir klubban alldeles för lång, ja då kommer den bli tung och jobbig och tungrodd, vilket gör att vi inte får så mycket hastighet i alla fall. Här blir det väldigt viktigt att hitta just din perfekta längd på driverskaftet. Och det gör vi här i fitting. Vi kan även spåna fram och tillbaka genom att greppa ner, greppa upp, känna efter själva hemma. Så hittar ni en perfekt fitting för er själva. Idag byggs drivers väldigt långa. Till exempel TaylorMade Callaway standard är 45-75. Det jag ser extremt mycket i fitting, det är att vi faktiskt kapar de flesta klubborna som vi lämnar ut härifrån. Och det gör vi för att man får en bättre bollträff, men man behåller hastigheten. Så var våghalsiga att testa en kortare driver, för jag tror att många utav er hade fått mycket mer effekt av en lite kortare driver. Då kan man ju fråga sig, varför är de så långa från början? Jo, för att vi har ett regelverk som säger att vi får inte ha en driver som genererar mer fart från huvudet. Därför gör man skaften längre för att man ska kunna svinga dem snabbare. Men får vi den för lång så kommer vi faktiskt att tappa i hastighet, vilket kommer göra att ni slår kortare. När det kommer till wedgar så bygger jag alltid järnsättet och wedgarna i samma längd. Det vill säga att har vi 1 tum förlängda järnklubbor så har vi 1 tum förlängda wedgar. Har vi en halv tum förkortade järnklubbor, ja då har vi en halv tum kapade wedgar också. Här kan man ju absolut laborera lite fram och tillbaka, men jag tycker att bästa resultat är alltid att köra exakt samma spes som man gör på järnen. Normalt sett i wedgarna, när vi gör en wedge-fitting här, så sätter vi även exakt samma skaft i de wedgarna vi fortfarande slår fullslag med. Men de vi slår lite mjukare, samma längd som allting annat, men kanske ett standard wedge-skaft i dem istället. Har ni nu frågor om just eran skaftlängd så antingen hör av er till mig, kom hit och gör en fitting, använd vår chattfunktion på hemsidan eller skicka oss ett mail på supporten så hjälper vi er mer än gärna. Ha det gött så länge!